Hallå igen! Idag tänker jag gå igenom min portfölj, hur den har gått i augusti och även gå igenom aktierna som för närvarande då finns i portföljen. Och ett tillägg idag då. Ett önskemål har varit att jag ska presentera fördelningen av aktierna i portföljen i procent då av totalen. Och det kommer jag göra idag. Jag kommer gå igenom det i videon här. Jag kommer även lägga det i beskrivningen som ni hittar nedanför videon. Där alla aktierna finns beskrivna som vanligt, men också då idag med ett tillägg i form av hur stor del varje aktie är av den totala portföljen uttryckt i procent. Jag ska börja med att säga att augusti månad har varit en väldigt bra månad. Juli månad var fantastisk, augusti var också kanske inte lika fantastisk, men väldigt bra. En uppgång med 12% mot börsens 1%. Det får man ju säga är bra, även om det just idag och igår har varit ganska stora nedgångar. Så blev ändå totalen plus 12% och det är jag nöjd med såklart. Tittar man sedan årets början så ligger jag just nu på 174% plus jämfört med börsens 32. Och det är ju såklart en siffra som jag är väldigt nöjd med. Jag har legat där uppe i de trakterna 170-180% nu ett tag. Och det beror på att det stora lyftet i augusti kom första veckan i augusti och det var Evia som hjälpte till väldigt mycket med det som lyfte upp portföljen ett bra snäpp. Därefter så har den pendlat, jag har gått upp några få procent ytterligare under resten av augusti. Men hyfsat jämn nivå där då kan man säga från 6 augusti fram till nu. Ja. Så långt augusti. Så att augusti, både juli och augusti har varit bra månader. Vilket får mig att tänka att det kanske kan komma någon dålig månad här. Vi får väl se hur det blir med det. Jag ska också berätta innan jag går igenom portföljen att jag har sålt av de sista Björn Borg-aktierna idag. Jag har ju sålt på att sälja av dem ett tag, har nämnt i tidigare videos. Jag har haft ett stort innehav i Björn Borg, det har gått upp med över 100%. Sen jag köpte dem tidigt i våras och jag känner mig nöjd med den investeringen. Och har då successivt sålt av. En hel av den avsäljningen har gått till att köpa Torn-aktier. Bland annat. Men idag så plockar jag in en ny aktie i portföljen. Eller en ny gammal ska man säga. Ni som har varit med och lyssnat på mina videos sen i våras känner till det här bolaget som jag nu har köpt aktier i och det är Angler Gaming. Jag hade med dem i våras och gjorde en hyfsad affär. Jag har inte siffrorna exakt i huvudet men jag tror att det var runt 40-50% plus då. Sen sålde jag den baserat på nyheten om att andra kvartalet inte skulle bli lika bra tillväxt i som tidigare kvartal. Det blev det inte heller och sen dess har kursen gått neråt. Som högst var den uppe i 37-38 kronor och gick sen neråt och vände på strax över 15 kronor här för ett tag sedan. Så att jag har haft lite koll på aktien och bestämde mig idag för att köpa, gå in i Angler Gaming igen och till en nivå på 16,76 köpte jag för idag. Så där finns ett nytt innehav. Annars har jag inte gjort några förändringar idag, mer än det då. Och varför sålde jag då Björn Borg? Jag har ju talat varmt om Björn Borg länge och den har ju gått bra. Och deras resultat har ju varit, resultatförbättring ska jag säga, varit kraftig. Anledningen till att jag då säljer den, det är att helt enkelt att jag ser en större uppgångspotential i andra aktier än vad jag ser i Björn Borg. I det här fallet då så valde jag att köpa Angler Gaming och om vi utgår ifrån mitt standardupplägg som är att jag vill köpa aktier med en uppgångspotential på 50% minst
inom ett år. Så innebär det att Angler Gaming som jag då köpte för 1676 ska gå upp i cirka 25 kronor. Då har den gått upp med 50%. Om Björn Borg ska gå upp med 50% från nuvarande kursnivå runt 40 så behöver den gå upp till 60 kronor. Och så som jag ser det så är det mer sannolikt att Angler Gaming når 25 än att Björn Borg når 60. Därmed inte sagt att jag inte tror på Björn Borg. Jag tror gott om dem. Jag tror de kan stiga ytterligare. Men som sagt, jag tror att Angler Gaming kan stiga ännu mer. Därav skiftet. Inte mer sagt om det. Utan jag går vidare i rask takt med att presentera innehaven i portföljen. Då börjar man och snacka om hur de ligger till just nu sen jag köpte dem då. Angler Gaming som jag nämnde köpte jag idag så den ligger plus minus noll. Evia plus 42%. Ecobot plus 16. Guideline plus 10. Götenehus plus 5. Hoist plus 3. Multiq plus 7. Minus 7. Saxlund också minus 7, Scandic minus 8, Soltech minus 2, Spekta som har gått fallit mycket nu de sista dagarna efter deras del av support, minus 21%. Jag tror mycket på Spekta framförallt mot slutet av året så att jag har inga funderingar på att sälja den aktien nu alls. Technion plus 34%. Torn minus 5 och Transtema plus 51%. Så det är en mix kan man ju säga av upp- och nedgångar. Vi går raskt takt vidare till hur fördelningen ser ut så kan jag väl lämna några ord om det då. Här har vi då nyinköpta, jag kör i bokstavsordning ska jag tillägga. Angler Gaming 3% värde av portföljen. Nu har jag precis köpt Angler Gaming. Det är möjligt att jag kommer att köpa mer. Men samtidigt så måste jag i så fall sälja någonting annat. Och just idag så hade jag ingen mer plan än just att sälja Björn Borg och köpa Angler Gaming för. Vi får se om jag gör någon mer förändring framöver. 3% är ju en ganska liten andel. Så att därför finns en möjlighet att jag möjligen bygger på det innehavet, men det är ingenting som jag har beslutat mig om ännu. Evia 9% av portföljen. Ecobot 2, Guideline 3, Götenehus 3, Hoist näst störst i portföljen med sina 15%. Multiq 4, Saxlund 3 kommer största innehavet, Scandic 17%. Soltech 3, Spekta 11, Technion 10, Torn 7 och Transtema 10. Ja, vad ska jag säga om detta nu då? Varför skiljer det så mycket kanske någon tänker? Det längsta innehavet är 2%, det högsta är 17%. Hur kan jag ha en sån stor spridning? Ja, det beror på en mängd olika faktorer egentligen. Det blir ganska komplicerat att förklara, men det finns väl två stora saker som spelar roll här i sammanhanget. Dels är det det är en kombination av hur jag ser på aktien, både i form av risk och möjligheter. Och det där är ju ingen given uppfattning, för den där uppfattningen kan ju ändras under resans gång baserat på vilken information som kommer fram. Men om vi till exempel tar Scandic då som är mitt största innehav, varför har jag så mycket som 17% i Scandic? Det är ju ändå en ganska stor del av portföljen. Ja, dels så ser jag att risken är ganska begränsad. För jag är nämligen av uppfattningen och tron att Scandic kommer att få högre intäkter, fler kunder alltså.
inom en inte allt för inte allt för avlägsen framtid genom att företagen återigen kommer att boka in konferenser. Det är största anledningen till att jag sätter så mycket i Scandic, och då är detta ganska nära i tiden. Pandemin är ju kommer snart att försvinna. Inte viruset kommer inte försvinna, men situationen benämnd som en pandemi kommer att försvinna. Danmark har till exempel redan tagit väck begreppet pandemi i Danmark och ser det inte längre som en pandemi. Så att i och med att vaccineringen är så hög och smittoläget är klart bättre än tidigare. Och då tror jag att företagen kommer att återkomma till Scandic, och jag tror att det kommer ske ganska så snart, och aktiekursen tror jag kommer reagera på det så fort det finns minsta tecken på att företagen är på väg tillbaka med sina konferensbokningar. Och jag tror som sagt att det är nära i tiden. Samtidigt som jag ser att Scandics aktiekurs nu är låg, alltså det är en begränsad nedsida. Så det är sammantaget, det är både stora möjligheter, låg risk, och möjligheterna ligger dessutom snart i framtiden. Därav att Scandic är mitt största innehav. Liknande med Hoist som då är näst störst med 15%. Jag tror liknande där. Jag tror att Hoist också snart kommer att se resultatförbättringar i sin verksamhet. Och att det ligger nära i tiden. Och jag tror att aktiekursen kommer att reparera mycket av den nedgången som har varit väldigt snabbt när så blir känt. Så att därför, och det är samma sak också, jag tror att det är en väldigt låg risk i Hoist på nuvarande kursnivåer. Därför har jag ett stort innehav där. Om vi ska ta någonting som är helt åt andra hållet då. Någonting som jag, både Angler Gaming till exempel och Soltech har vardera 3%. Speglar inte riktigt min syn på de aktierna egentligen. Jag tror, jag tycker inte att det är så stor risk med någon av dem. Faktiskt. Utan jag tror att båda två ligger i det lägre intervallet kursmässigt. Jag tror att de har mer uppsida än nedsida. Och jag tror också att det kan ske en förändring i kursen hyfsat snart. Inom ett år som sagt, det är ju alltid min tro, det är därför jag äger aktierna. Så att jag hade väl egentligen kunnat ta det dubbla i både Soltech och Angler Gaming. Men pengapåsen är begränsad. Nu har jag valt att lägga väldigt mycket pengar i till exempel då Scandic och Hoist, men även i Spekta, Technion och Transtema håller en hel del pengar, och pengarna räcker helt enkelt inte hur långt som helst. Jag har också valt på senare tid att ha fler aktier i portföljen, och det har att göra med att värdet på portföljen helt enkelt har ökat, och jag vill inte ha för stora värden i alla innehav som jag har. Jag har hellre då fler innehav, och det innebär ju med automatik att några innehav kommer att vara mindre än vad jag kanske egentligen önskar. Pengarna räcker helt enkelt inte fullt ut. Min tanke är ju att när några av de här större innehaven börjar röra på sig, så kommer jag ju sälja av dem. Jag kommer inte till exempel, låt oss säga att Scandic skulle gå upp till det dubbla värdet. Då kommer ju det innehavet där att gå upp på kanske runt 25% av portföljen. Det kommer inte kännas riktigt bra. Jag vill inte ha en aktie som har så stort värde. Så att då kommer jag rimligen att sälja av en del i Scandic för att minska just den aktiens vikt i portföljen. Då kommer jag få pengar över till att investera i de bolagen som jag kanske har lite i, men som inte har rört på sig nämnvärt kursmässigt. Så då blir det en automatisk omfördelning av pengarna. På det sättet. Sen kan det också bli så att jag självklart inte ser att någon aktie som jag har valt ut
inte riktigt lever upp till det som jag hade tänkt mig, och då kan jag självklart sälja av den också. Då blir det också pengar direkt över till att investera i någon av de andra. Så att det, just nu är det en väldigt stor spridning på procenttalen, och det har som sagt mest att göra med att jag har valt att ha fler aktier i portföljen. Jag hade ju innan ett riktmärke på runt 10 ungefär alltså. Men nu har jag 14 aktier i portföljen, och därför blir det lite mer tunt. Samtidigt beror det ju givetvis på att jag har valt att lägga mycket pengar då i några få innehav som känns både hyfsat säkra men också har stora möjligheter, och dessutom i närtid. Så det är en sammanvägning av olika faktorer som avgör hur mycket pengar jag sätter i respektive aktie. Sen har det såklart att jag väljer så här många bolag som 14 har ju också lite att göra med vilken total risknivå jag vill ha på portföljen. Jag lever ju av mina aktier. Om jag istället hade haft en anställning eller en lön, ska jag säga, en inkomst från något annat håll än aktierna, så är det fullt möjligt att fördelningen i portföljen hade sett lite annorlunda ut. Att jag hade kunnat tänka mig att vara beredd att ta lite högre risk eftersom jag inte hade varit beroende av pengarna. Men det är mer spekulation från min sida. Jag tycker ändå det är viktigt att inte ta för stor risk. Jag vill se portföljen stiga i värde. Så att jag vill inte riskera att ha för stora enskilda innehav som kan sänka hela portföljen allt för mycket. Och att jag nu har 17% i Scandic och 15% i Hoist, det är, kan man ju tycka, kanske då baserat på det jag nyss har sagt, att det låter lite väl högt. Men det är som sagt för att jag tycker att de aktierna är väldigt köpvärda och har låg risk. De har stora möjligheter samtidigt som de har låg risk, som jag ser det. Och dessutom då, som jag har sagt, i närtid finns det möjlighet att deras aktier kan röra på sig. Så ja, därav en hög procentsats på just dem. Hade det varit två stycken hotellbolag så hade jag inte valt att sätta så mycket, kan man säga. De här två är ju trots allt i olika branscher, så de har inte någonting gemensamt med varandra på det sättet. Det är inte speciellt många av mina bolag som jag har i portföljen som jag har speciellt mycket gemensamt med något annat egentligen. Utan det är väldigt skiftat vad gäller vilken bransch och så de tillhör. Vilket jag tycker är bra, för det minskar risken ytterligare. Ja, det är så det ser ut just nu. Jag lägger som sagt ut den här listan i beskrivningen under videon, så kan ni då titta på den i lugn och ro. Och ni får gärna komma med någon kommentar om det är så. Men nu ska jag också tillägga att den här fördelningen, det är ju en fördelning som gäller just nu. Så fort kurserna ändrar på sig, vilket de kommer göra när börsen öppnar imorgon klockan 9, så kan fördelningen se annorlunda ut. Det beror på, helt på hur kurserna utvecklar sig. Så detta är ju en ögonblicksbild. Och de kan ju, kurserna kommer ju självklart ändra, eller så här, fördelningen kommer också ändra på sig så fort jag väljer att köpa eller sälja någonting. Såklart. Men detta är en ögonblicksbild av läget just nu då. Jag får se hur ofta jag lägger ut fördelningen. Det innebär lite extra jobb för min del, och det en gång i månaden kommer jag lova i alla fall att lägga ut den i samband med månadsavstämning av portföljen, men jag tror i nuläget att jag håller mig till det. Är det så att jag gör någonting annat så meddelar jag det såklart, men aktierna i sig självt kommer jag alltid, i varje video som handlar om portföljen, så kommer jag lägga ut själva listan över de aktierna som portföljen innehåller. Däremot fördelningen kommer då som sagt en gång i månaden, så som jag tror att det blir, som det känns just nu. Som sagt, kommentera om ni undrar någonting. Glöm inte att gilla videon såklart. Och dela den om ni har någon som är aktieintresserad och som ni vill tipsa om, som också kan bli en del av den här kanalen. Och såklart
prenumerera såklart. Om ni inte redan har gjort det, men det är ju en självklarhet förstås. Så tackar jag för uppmärksamheten just nu. Och vi ses när någonting händer. Eller ja, det lär det göra. Det händer alltid någonting. Ha det så bra så länge. Tack för nu.